Ja, Claes Eriksson till rum 6. Ja, vad har du för problem? Ja, det är väl alltså, det är typ, ja, det är ömt runt ollonet ungefär. Döma lite, ja. Mm. Ska vi titta lite? Ja, det kan vi. Just det. Det är väldigt, lite svullet här. Det är väldigt vanligt om man har... Har du haft sex på länge? Ja, jo, ja, det har jag väl. Mm. För ett par veckor sedan kanske. Just det. Men alltså han som står där ute, den... Han har stått här ett tag nu. Jaha. Nej, det är Alfred. Han jobbar här. Okay. Det är inget att bry sig om. Det är lugnt. Men... Men jag tror han tog en bild där ute precis på mig nu. Du behöver inte vara nervös. Det är ingen som tar bilder här. Du kan vara lugn. Ja, okej. Okay. Han tar ju hur mycket bilder som helst här. Han har ju för fan en jävla systemkamera han håller på med här ute. Bry dig inte om honom. Han har ju för fan en systemkamera. Bry dig inte om honom. Men nu står jag och runkar här. Han står och runkar mot glaset för fan. Det ser bra ut. Strunta i honom. Vi är snart klara här nu. Väldigt speciell man. Det här ser ut som HIV.